Här är de tre regnbågar. Där är en av dem. Då var det fem stycken. När man börjar handla, ska handla frukt och godis och lite så, så är det här plastomaten. För att få en plastpåse så måste man blippa kort eller sätta in ett mynt. Och jag har kort så jag blippar det. Så kostar det 2 kronor. Så tar man det. Så går man iväg och shoppar. Ja, när man har använt sin plastpåse så att den är väl använd så kommer man lägga in den i våran plastomat som heter musselplastomaten. Den ska se ut så här som en liten fin mussla. Så kommer man ta plastpåsen. Kommer man köra in den här. Ja. Och så försvinner den.